back. Thank you.
Han är med oss om jag kommer att tisa. Att du ser på det inte så länge. Att kommunen då provat en taxi med oss. Vi kiver bort i stället.
Pues, te lentia, ¿cómo te hará? Thank you.
Thank you.
Ad ipsum. Ad ipsum. Aber sehe am Arzt.